There has to be regulation at a global level. If we cannot do this one way, we will do it another. Vilken kompetens skulle du säga att du bidrar med i den här styrelsen? I was CEO of FTX. Det är inte min industriella kompetens eller tekniska kompetens. Man tycker att det var lite klantigt av dem att höja priser på snus. Fiat-valutor som det heter. Successivt så tappar de hela tiden sitt värde. Hur svart är det? Hej och välkomna till avsnitt 3 av Ekonomipodden Svart Ekonomi med mig Simon Lindgren. Och så har vi ju Martin Elund som vanligt. Hej Martin. Tjena Simon. Jag har faktiskt en fråga till dig idag. Mm-hmm. Känner du hur sedevakantismen börjat spira så här början på året? Jag tror du får precisera det lite. Det är för att jag ska kunna svara en kyrklig position som innebär att den som innehar den heliga stolen i Rom, den personen är inte legitim. Alltså är den heliga stolen tom. Är det inte det som pågår där ute, undrar jag, att allt fler stolar, folk börjar förstå att allt fler heliga stolar står tomma faktiskt. Mm, så du menar att den senaste tidens rapporter om den före detta påvens död är ett tecken i tiden på något sätt? Eller ja, säger någonting om fler stolar? Jag satt igår och kom på den här änten Träskägg i Sagan om ringen. Han säger någonstans att världen förändras. Jag känner det i vattnet, jag känner det i jorden, jag känner det i luften. Det är någonting som kanske pågår idag, att världen håller på att förändras. Vi får se. Det är lite spännande tider på gott och ont. Jag tänkte på, kanske var lite mer marginell och lite inte så jätteintressant debatt, men det var ju också en debatt om att kungen hade uttryckt sig huruvida den här grundlagsförändringen som ändrade tronföljden, om det var, det var också var korrekt. Liksom. Så det är lite på samma tema där också. Ja, man undrar lite varför han gjorde det. Jag gillar kungen. Han är en fräck personlighet verkar vara. Folk bara kastar skit på honom hela tiden. Tycker det känns lite orättvist. Jag tror han är ändå ganska populär. Monarkin är rätt så populär i Sverige ändå. Ja, annars hade vi väl avskaffat den sen länge, tänker jag. Eller den hade avskaffats. Blanda inte in mig i det hela. De försöker väl så småningom. De har väl lyckats delvis. Vi ska ju tala en del om... Man kommer inte ifrån annan det. En annan kung. Vi ska tala en del om Ingves. Det kommer man inte ifrån. Och du vill ju inte tala om Ingves, men sen ändrade du dig. Du ser ut att debatten var lite trött i Sverige. Eller hur var det? Jag blev varg, helt enkelt. Det blev varg. Då får man väl ta bladet från munnen lite. Helt enkelt. Mm. Nu ska vi prata lite mer om Ingves och hans framfärd. Han har ju gjort lite rubriker på sistone, eller skapat lite rubriker. Tror du att han är orolig för att bli arbetslös? Ja, kul att du nämner det faktiskt. Nej, det tror jag inte. Men det tror jag verkligen inte. Han har så många kollegor världen över som alltid kommer kunna förse honom med ett tjusigt jobb. Många assistenter, tjusiga lokaler att sitta i och så vidare. Och det anordnades ju ett tidernas kalas upp i Stockholm här om veckan i samband med Ingves avskedskalas kan man väl säga. En bal på slottet för Stefan. Och en finansprofil i Stockholm hörde faktiskt av mig i samband med det här kalaset. Symposium om centralbankernas självständighet hette det. Han frågade sig den här finansprofilen, vilken annan myndighet skulle ens få för sig att anordna något så här stort kalas för en avgående chef? Det kan man fråga sig. Och jag vet inte om det finns en annan myndighet som någonsin gjort det. Men det där är en fråga som man säkert inte kan eller bör eller får ställa. För då kan det bli dålig stämning. Ja, men jag kände inte till den avskedsfesten. Så det kan ju hända att det finns många myndighetsfester du inte känner till också. Som de inte skriver om i media, tänker jag. Det är mycket möjligt. Men det här kanske någon borde gräva i då, kan man tycka. Det är ju skattebetalarnas pengar som går till de här kalasen. På ett eller annat sätt. Absolut. Han har ju pensionerat sig nu från som riksbankschef 2002. Han började ju 2006, va? Mm. Jag tänkte också bara kort att han här, Erik Thedéen som har tagit över, han var ju generaldirektör för Finansinspektionen i 7 år. Mm. Är det egentligen en bra merit för att hamna som riksbankschef? Det finns väl sämre, kan man tycka. Men jag vet inte. Jag har liksom generellt sett lite svårt för att urvalskriterierna för de människor som lyfts fram som till exempel
direktionsmedlemmar, penningpolitiska experter. Det är väldigt liknande människor som selekteras fram. Och det tycker jag är lite tråkigt, att det skulle kunna behövas lite mer mångfald som är så populärt nu för tiden. Men då kanske inte bara räkna, ja, räkna vad man nu räknar, utan titta på intellektuell mångfald istället. Och där kan man väl ha åsikter om generellt sett vilka som tillsätts på poster lik dessa. Och det blir rätt tråkigt och inte särskilt stimulerande, tänker jag mig. Eller det blir inte det från mitt perspektiv i alla fall, att ens lyssna på dem till slut. Nu tycker vi likadant tillsammans på det här sättet. Jaha, kul. Erik Thedén har faktiskt varit min kund, men det var väldigt länge sedan nu. Och han sägs, enligt mina källor, han ska vara en duktig byråkrat, precis som Ingves var en duktig byråkrat. Han gör vad han blir tillsagd och försöker göra sitt bästa på något sätt utifrån det mandat han har getts. Ja, kan man egentligen kritisera han över något annat än utifrån det mandat som han har getts? Ingves. Mm. Han, ja. Han skett ett jobb exemplariskt. Statens svärmorsdröm på något sätt. Ja, jag vet inte. Det där går att nyansera på många sätt. Och det, man ska nog ha med sig att den här Ingves-filmen som är på gång, som görs av samma producent som gjorde Greta Thunberg-filmen. Den kommer nog inte ge min gissning, att säga, jag vet ju inte. Den kommer nog inte ge en särskilt balanserad bedömning av Ingves framfart. Med tanke på att människor i Stockholm som blivit tillfrågade att vara med i filmen, som skulle kunna vara lite kritiska. De har nekats av sina arbetsgivare att vara med i filmen. För arbetsgivaren vågar inte släppa fram de här kritiska människorna att ge sin syn på Ingves. Så det där kommer nog bli någon slags hagiografi. En sån här förskönande bild av hur det egentligen har varit. Man kan ha med sig till exempel att när Ingves förlängda mandat annonserades, då fanns det de, återigen, höga finansprofiler, ganska välkända namn idag, som använde ord som Zimbabwifiering. För den här förlängda mandatet skulle då innebära att Ingves skulle få sitta i 17 år. Och det känns ju lite så här subsahara statsmässigt, samma människa i 17 år på den här posten. Det är lite märkligt, kan man tycka. Varför kan man inte ha lite mer ombytligt? Kanske som i gamla Aten, där man tvingar någon allmän människa på gatan och blir centralbankschef i några år. Och sen roterar man posten. Det kanske vore bättre egentligen, skulle jag tycka. Men jag är ju liksom en udda fågel i sammanhanget. Det beror ju också på vem det är som styr. Eller du hade, om du tyckte att det var en duktig. Om det är någon som du står bakom, så kanske det 17 år var det rimligt. Ja, kanske. Fast jag vet inte. Det blir lite inavlat till slut. Men ja, det man kan ta med sig också är att Ingves under sin framfart, dels så har han har varit välkänd som väldigt ointresserad av penningpolitik. Han är välkänd som bankhatare, och det kan man ju vara om man vill. Och han har också orsakat väldigt mycket finansiellt stök som man inte hade behövt orsaka i termer av att överraska finansmarknaderna hela tiden. Men det här har man inte brytt sig om, och det är ingen annan som verkar bry sig om det heller. Men den här volatiliteten han och hans riksbank har skapat sedan 2006 i samband med centralbanksbeskeden, den är ganska påtaglig jämfört med andra centralbanker som Fed till exempel. Det där kartlade jag för flera år sedan. Men det är, liksom, är det medvetet på något sätt att det har blivit så? Eller har det varit lite slarvigt av dem? Eller menar du att de gör så i kommunikationen medvetet? Nej, det är inte medvetet, utan det är bara, det råkar bli så. Till skillnad från Federal Reserve så verkar man inte visa något intresse för att indikera hur man tänker. Utan helt plötsligt så har man tänker man precis tvärtom vad man gjorde igår. Och det är klart att då blir det ganska volatilt där ute i samband med räntebesked. För de intresserade kan jag lägga in någon länk på svartekonomi.se som förklarar lite av vad jag är inne på. Och det är också så att han under sin period har varit osams med Finansinspektionen, Riksgäldskontoret och Finansdepartementet samtidigt. Det är rätt kul faktiskt. Så trots att han är en väldigt duktig byråkrat, så verkar han under stunden i alla fall varit osams med precis alla. Det får man ge hatten av för faktiskt. Då har han ju lite ryggrad ändå. Och trots det kunna sitta kvar då? Ja. Det kanske är att de han är osams med, de uttalar sig inte om det, så ingen förstår att han har vållat den här huvudvärken hos många andra myndigheter under stunden. Du som inte gillar prognoser, men jag tänkte ändå be dig om en. Tror du att det kommer mer rubriker från Ingves mun eller penna nu framöver här? Svårt. Jag är ingen sån här. Det är ett sånt där, en sån här sak som alla verkar ägna sig åt om man tittar på offentligheten och
vad som skrivs här och där, att alla ägnar sig åt att försöka läsa andra människors hjärnor. Mind reading, och det är ju någon slags falskt sätt att försöka förstå verkligheten. Du kan aldrig ana vad en annan människa tänker. Så man ska aldrig tillskriva andra människor åsikter. Man ska vara försiktig med det i alla fall. Men det jag tycker är kul, apropå det här domedagsuttalandet som det kallas, är att förr i tiden brukade man prata om att det är viktigt att människor vågar säga vad de tycker. Man brukade prata om att det är bra om folk inte är fattiglappar allihopa, så att man har så kallade fuck off money, så att man kan säga vad man tycker och sen bara göra en mic drop och gå därifrån. Och man brukade säga att det är viktigt att professorer får sina stolar på heltid eller på livstid, så att de kan sitta där sen på universitetet och säga precis vad de tycker och inte vara bundna av tidsandan helt enkelt, och allt som för dagen anses politiskt inkorrekt eller korrekt och så vidare. Men det där är också någonting som hela samhället verkar ha glömt idag. Nu ska alla tycka lika tillsammans i hela världen. Det tycker jag är bedrövligt. Det är någonting man borde fundera mer på. Den här domedagskommentaren då. Jag såg att Expressen drog upp Stefan Ingves kolon. Domedagen är här. Det var rubriker från svensk media från alla håll och kanter på liknande tema. Det är lite orättvist som jag tolkar hans uttalande. Han sa ju det här på engelska då, så sa han Day of Reckoning. Det är oklart om man ska översätta det till domedag. Det anspelar ju lite grann på den kristna domedagen, men det är väl mer än räkenskapens dag är kommen. Och vad han menar var väl att han tycker att hushållens skulder är så höga och det kommer bli problem på den svenska bostadsmarknaden. Det kommer bli problem för hushållens ekonomi när räntorna stiger. Och nu stiger räntorna. Det var väl det han, eller så du uppfattat uttalandet också, Martin? Ja, jo. Men det är inte så att räntorna stiger av sig självt, utan det är ju Ingves som höjer dem. Trots mängder av signaler på att det kanske inte är en så särskilt bra idé. Det är i alla fall många signaler. Sen är det många svenskar som tycker att det vore bra om bostadsmarknaden kraschar. Alla som inte är toklånga fastigheter och bostadsrätter och villor och så vidare tycker ju gärna, som inte varit med på det här nominella prisuppgången på allting, de vill gärna se att priserna justeras. Men att media beskriver att det här är en domedagsutsaga, det känns ju lite tveksamt. Men det är klart att om räntorna stiger så blir det lite svettigt där ute. Och det är klart, det har ju också faktiskt olika debattörer redan poängterat. Men det är Ingves framfart till exempel på den svenska obligationsmarknaden med att köpa bostadsobligationer under pandemiåren och hålla räntorna på minus 50 punkter länge. Det är klart att det har eldat på situationen något oerhört. Och nu har vi ett läge där vi har energikris, matpriskris, inflationskris och någon slags räntekris då, kan man kanske, eller i alla fall spekulera kring att vi kommer få. Och ändå så har man från Riksbankens sida varit stenhård i att här ska det inte komma några avskaffade amorteringskrav. Trots att bland annat Finansinspektionens modeller, åtminstone för dryga 10 år sedan, sa enligt min läsning att det vore ganska klokt att avskaffa amorteringskraven just nu, temporärt i alla fall, för att ge lite lättnad till den här hårt ansatta hushållssektorn. Folk som gråter när de får sin elräkning till exempel. De vill man klämma åt nu med riktigt höga räntor också. Jag ifrågasätter det kloka i det här faktiskt. Så du menar han kanske borde ha sagt att domedagen är här på riktigt? Han har ju själv orsakat domedagen. Där tycker jag att det skaver lite. Domedagen är här och det var jag som gjorde det, kanske man ska säga då. Och så kan han flina lite och sen ta sig till och skaffa sig ett schysst IMF-jobb istället. Men Ingves och Riksbanken har pratat om bostadsmarknaden väldigt länge. I decennium i alla fall, kanske längre. Oroat sig varenda gång. Och om jag ska vara lite spetsig kan jag säga att han borde sagt upp sig från Riksbanken sommaren 2013. För 10 år sedan. Både han har sagt upp sig. Och det handlar om att då förlorade han den här politiska striden kring makrotillsynen. Det vill säga vem som har huvudansvaret för att hantera de här riskerna. Men i och med att han förlorade den här politiska striden och Riksbanken inte fick makrotillsynsmandatet, för det hamnade hos Finansinspektionen, då stod det ju Ingves fritt att köra ekonomin på ett sätt som eldade på bostadsmarknadspriserna så att riskerna blev markant mycket större vad gäller framtida prisfall. Den här domedagsprofetian som han enligt media då sa här om veckan. Så, och visst, han är en duktig byråkrat, men på något sätt han